fredag kväll och skolan är slut. Då så tar vi bussen ut till stan för att fixa alkohol. Vi börjar gå emot systemet, men så kommer det stora problemet. Det finns ingen som köper ut ikväll. Då ringer Viktor och lurar han på ett flak. Den lilla kinesen, han kommer aldrig gå tillbaks. Kanske om jag blir en miljonär. Sen när klockan blivit 5, då ska Viktor äntligen hem. Då kan vi börja festa på allvar. Men så kommer nästa helg, man är nykter som en älg. Och då har vi ingen dricka kvar. Då ringer vi Viktor och lurar han på ett flak. Den lilla kinesen, han kommer aldrig få tillbaks. Kanske om jag blir en miljonär. Då ringer vi Viktor och lurar han på ett flak. Den lilla kinesen, han kommer aldrig få tillbaka.